Tittar vi till starten då i hit nummer 1. Blink totalt. Ja, det är nog den här tjuvstartshistorien. Bara få världens spin. Och Dahlgren kan koppla greppet direkt. Och Brink, för han börjar sin lilla resa upp. Ja, Brink gör ju en dykning här på Didrik Esbjugg och den går ju hem för hans del och upp en placering. Här ser vi Christian. Christian Skår som går in i kurva 1, tappar bilen lite grann, bred häng, full mutter, studsar lite grann och så tillbaka på banan igen. Mattias Andersson, bromskungen. Ah, vilken late breaker han är idag, vet du. Han gör bra många snygga omkörningar som man inte riktigt tror ska kunna gå hem. Snyggt kört där. Det är bara en liten sån här gnuggis, så att säga. Gnuggis. Och sen väljer han att markera väldigt länge. Ah. Då snittar axeln förbi också där ju. You win some, you lose some, som man brukar säga. Han hade bra fäste idag i sin Lincoln Co, Mattias Andersson. Så har vi Kalle Bergman. Olycksfågeln hittills får man väl nästan kalla honom för. Och så Hugo Nerman av. Ja, in och ladda. Ja, in och vända på ett och se. Ja, precis. Bryt ihop och kom igen. Och så Andersson. Sen inbromsning igen där och tar sig om Bäckman. Skolexempel på den där omkörningen. Snyggt. Här vet jag inte vad som händer riktigt, men Hugo Nerman. Snygg omkörning på Dennis Strandberg. Såg ut som att han var avvaktande och skulle... Ah, förstår mig rätt. Struntade i det, men gjorde inte det. Robban Dahlgren plockar hem ytterligare en seger. Nu börjar de bli väldigt, väldigt många och ja, det är bara att lyfta på hatten.